Ja, sommaren är verkligen bröllopens tid. Och är det bröllop så är det dans. Den saken är klar. Så för att kunna imponera lite på dansgolvet så har jag bjudit in den bästa tänkbara läraren man kan tänka sig. Nämligen den ytterst dansante Tobias Karlsson. Ja, bättre än så här blir det inte. Det blir inte bättre än så här. Nej, nej, det är faktiskt så. Nej, ska man veta någonting om dans så är det bara ringa direkt. Alltså, jag kan allt. Ja, och det vet vi ju på många sätt och vis. I Let's Dance har du bevisat det många gånger. Mm, ja, för en gång vunnit i alla fall. Ja, med Tina Nordström 2008. Precis. Det ser vi här. Kolla vad snyggt. Oj, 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 oj. Kolla. Vad mycket hår jag har. Ja, vad mycket hår du har. Väldigt mycket hår. Vad händer där? Vilka fjädrar hon har. Vart tog det vägen någonstans? Det där håret undrar jag. Ja, men hur minns du det där? Hur var det att vinna? Ja, men det var ju skönt att ha vunnit en gång. Ja. Väldigt skönt att ha det som att packa in det på kappsäcken och ha det med sig liksom, som man har vunnit en gång i alla fall. Så det spelar ingen roll mer om man inte vinner mer. Men det var jättetrevligt. Jättekul att vinna. Hon var fantastisk. Hon kunde ju så mycket. Hon anammade mitt enda motto jag har egentligen. Och det är att det är bättre att göra 100% fel än 50% rätt. Men det där kändes som att det var 100% rätt. Ja, det var det. Alltså, ja. Men några gånger var det också 100% fel. Och då är det ändå bättre än att man inte gjorde lite halvdant. Så här, och bara gör lite så här upp med alla armarna direkt så det händer någonting. Så det blir lite mer energi. Mm. Så det är det du menar med mottot där, att det är bättre att dansa överhuvudtaget, ja, även om det blir fel. Absolut, och i livet också. Prova 100% så kommer man fan någonstans. Mm. Alltså, vi har ju bevis på att du kan alla danser, det vet vi också. Idag ska vi fokusera på en dans primärt, till en början i alla fall. Och det är brudvals. Ja, precis. Ja. Mm. För nu är det ju bröllop precis. I sommar och sensommaren och allt det där. Mm. Och då vill man ju kunna imponera en lite, tänker jag. Absolut. Det både som göra. Gäst och kanske om man vill... Och speciellt som brudpar, ja, det är bra att imponera. Eller i alla fall komma igenom den med värdet i behåll. Så hur gör man? 1, 2, 3, det vet jag. Det är inte så svårt egentligen. Men vi börjar så här på vår högerfot här. Vi börjar direkt. Ja, alltså. vi går bara till sidan. Vi bara vill lära oss den här. Så vi går till sidan och så samla. Mm. Och så går vi till andra hållet, så vi går sidan och samla. Mm. Det var inte så svårt. Nej, inte så svårt. Du gjorde det väldigt bra, tycker jag. Väldigt, väldigt bra. Vi tar det en gång till. I mina sidan. Gyllene skor. Ja, ja. Sidan, gå. Och 1, 2, 3. Men nu börjar jag känna. Och 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Men du kan ju det här. Ja, men det här kan ju alla. Jo, men det här är så fint. Det här är så bra. Det här. Och mer än så här behöver det egentligen inte vara. Men ska vi stå så här verkligen? Ska man inte... Du har lite musik, tycker jag. Bara prova det här först. Jag får musik också. Ja, lite musik får vi se så här. Men nu är det verkligen du som för Oj. Den här showen. Åh, vad vackert det blev. Ja. Vi går ut oss först. Ja. 1, 2, 3. Shit, nu kan vi nästan vinna Let's Dance, du och jag, känner jag. Jag känner verkligen att det här, nu pirrar till i magen lite grann, tycker jag det här. Oj. Så om man nu ska imponera lite extra, du vet, så här, kanske inte ett lyft, men Nej. Nu gör vi någonting utöver det vanliga. Man vill gärna överraska sin publik, ja. Eller sina gäster, vet jag. Ja. Då kan man göra någonting speciellt. Man kan göra sånt här, exempel så här. Så kan man göra. Jag har inte samlat mig än. Vad hände? Det kan man göra. Det är ett överraskningsmoment man kan göra. Vad syntes precis där, tänker nej, jag? Nej, ingenting. Jag har hållit för allting. Det finns ingenting att göra. Men det var lite trevligt. Det var kul. Var jag snygg i mitt... Jättefin. Du hade väldigt fin poj. Du hade lite fin poj. Du var väldigt, så här, du var väldigt fin i ansiktet. Du hade väldigt fint uttryck i ansiktet när du kom ner. Jag förstår att du vinner. Vad duktig du var. När du gör dina danser. Ja, så där kan man imponera på dansgolvet. Ja. Mm. Som tjej kan jag lova så behöver man inte göra så mycket, man bara liksom hänger med. Precis. Det var ett överraskningsmoment. Det största felet, misstaget man kan göra när man dansar vals, vad gör man då? Det är väl att man är lite stressad av det så här. Men det viktigaste när man dansar brudvals i alla fall är bara att man är tillsammans och bara gör det här. Om man tycker det är lite jobbigt med takten så bara gör det här. Det värsta är att titta på folk som försöker stressa igenom det här med takten och bara gör... Så här, tiden, nej, så här, det vill du inte göra. Nej, det vill vi inte göra. Det är bara att ta det lugnt och njuta. Oj. Ja, det här var skönt. Det var mycket bättre än lyftet, eller hur? Ja, men du har ju en passion till det här. Och det känner man ju. Ja, men bara när jag möter dig nu så får man energi. Mm. När jag håller din hand så känner jag mig trygg. Mm. Var kommer passionen ifrån då? Ja, men jag har ju älskat dans sedan jag var 8 år. Liksom. Och jag har tagit med mig så många saker i livet. Och den här passionen kommer alltid finnas kvar för dans. Alltid. Ah. Ja, och det bara blir större och större och större. Och jag är så otroligt glad att få hålla på med det. Ah. Hålla på med det jag älskar och få jobba med på till vardags. Ah. Ska jag någonsin vara med i Let's Dance, så är det med dig. Då har vi bestämt det och då ses vi 2015 i Let's Dance. Varsågod, du är så välkommen. Ja, vi kommer att komma tillbaka. Jag och Tobias ska dansa med om en liten stund. Och då är det andra takter som gäller.
inga mer lyft. Vad bra. Jag undrar hur du såg ut. Såhär. Gud vad bra det gick. Jättebra. Jättemysigt. Herregud. Ja, nu ska vi se. Nu ska vi läsa. Vi var med bakom. Ja, självklart. Ni står här så är... Och en kar. Jag är fortfarande i chock.
förstår att jag har bara gå ner och vänt. Jag förstår det. Men jag har gått vidare. Ja, men så här är det ju. Jag har Tobias Karlsson med mig här, känd från Let's Dance. Alla känner igen honom. Och på min andra sida har jag en annan mycket känd man, nämligen Rocky Willemsson, som egentligen borde vara inne i köket. Men just nu så är han här. Därför när han hörde Staying Alive så kunde han helt enkelt inte hålla sig. Så Joel lagar maten ensam och vi dansar disco. Så kommer någonting vettigt ur det här också. Och det är nämligen så att vi ska prata om efterfesten. Vi har lärt oss brudvals. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jag var uppe och vände, kom ner igen, landade tryggt på två fötter. Men sen då på efterfesten, då händer ju ofta någonting mer. Mm. Och då har vi just det här, discodansen. Ja, precis. Ja. Och är man lika gammal som jag, då blir det ofta att man går fram till discjockeyn och så önskar man just Staying Alive eller Sommarnatt eller ja. Men, nästan lite. Night då, Fever, Night Fever. Ja, ja. Ja, men jag känner det är bra, va? Och om man då ska dansa just till såna låtar, ja, och vill vara lite cool, ja, kan man det för det Nej, första? Det kan man inte, det går inte. Men, nej, det går inte. Men man måste släppa det och så måste man bara njuta av det här. Alltså discon är ju väldigt, det handlar mer om en känsla så här. Mm. Det är inte så mycket 1, 2, 3. Ja, men jag tycker man kan vara cool. Man knyter slipsen runt pannan. Ja, precis, så knäpper upp skjortan lite så här. Så jag har bett Joel att ta av sig t-shirten här och få lite mer stämning. Men ja, än har det inte hänt. Men nej, det kanske kommer sen. Men alltså, mycket så här pek så här. Det är mycket disco. 70-talsdisco blir mycket pek. Så det är ändå korrekt om man vill göra 70-talsdisco? Absolut. Och det är så här som exit-skylt, rått-hål, exit-skylt, rått-hål, exit-skylt, rått-hål, exit-skylt, rått-hål. 1, 2, 3, well, come on, kom igen Linda, kom igen, upp, gå upp, ner, vi tror andra halmen, och det går, ner, och upp, andra halmen. Men så här är det också, att jag tänker att det är faktiskt så, mitt i allt det här, så det är inte en slump att du kommer in här och dansar. Nej. Ni känner varandra också sen förut, inte ja, bara i dansen och i showandet. Utan att, du har en show på gång som är aktuell i höst. Ja. Alltså min stora dröm och min fantastiska lilla baby som jag håller på att jobba med nu i 15 år håller på att sjösätta, så vi ska göra en show tillsammans, jag och Babsan här, ja, borta. För du designar kläderna. Jag gör kläderna. Jag ska tyvärr inte få vara med och dansa varken brudvals eller disco, men i den showen är det ju allting som ni har pratat om. Allt ifrån brudvalser och balla, dansnummer, häftig pass och dobbel och chatt, allt. Det är fantastiskt. Så kläderna blir vackra, det lovar jag. Och dansen vet vi ju hur den blir. Ja, och showen handlar till delvis om ditt liv. Om mitt liv, det är i alla fall utdrag ur mitt liv grann. Och sen så har jag mina fantastiska kollegor från Let's Dance med mig. Och det är helt underbart att få göra det här. Alltså det är som, varenda dag så är vi inne i repsalen och bara och dansar och får njuta. Och man får se pardans som vi aldrig har sett den förut. Mm. Let's Dance är ju fantastiskt så med dansar, men då är det lite mer basic om man lever någon att dansa. Ja, för vi måste dansa med amatörer. Ja, då, precis. Och nu är det två stycken som kan som dansar ihop. Riktiga proffs. Som du och jag gjorde förut ungefär. Ja, ja. Alltså, så är det. I den här där ja, men mycket lyft och det är passion och det är historia och det är avundsjuka, det är passion och det är åtrå och det är smärtsjuka. Allting finns i den här showen, så det är fantastiskt. Och det här så står du för kostymen. Ja, jag designar och så har jag en dam som vi syr ihop i Furuvik. Tobias har varit upp och tittat och granskat och godkänt mina skisser. Och godkänt har jag inte gjort, men de är väldigt ekivåka. De är väldigt speciella, de här kläderna. Så det finns allting från så här små schottisklänningar till Barbiekläder och sen är det till stora så här, Afrika monderingar. Så det är fantastiskt. Det låter som en väldigt spännande show, tycker jag. Det är väldigt dynamisk. Ja. Är väldigt dynamisk. Man får inte missa den. Den är helt otrolig. Ja. Ja, jag ska tacka dig för det och allt det du har bjudit på här. Har du sagt att den heter En dans på rosor? Den heter En dans på rosor, ja, avslutar vi med. Mm. Men ett sista move. Om man inte vill vara töntig och 70-talsdansa på efterfesten, vad gör man då? Ett snyggt move. Ett snyggt move. Men vi måste ju tacka den här fantastiska killen från Sydkorea förra året. Som 2012 gjorde den här Gangnam Style. Ja, och det går riktigt som inte att slå den här. Det är som, det är Gangnam Style. Okej, den där lämnar jag helt åt er. Prova nu, Linda, prova nu. Kom igen nu, Linda, prova lite. Här, mina barn hade älskat detta. Och medan Tobias står för underhållningen så ska vi laga mat. Han har ju alla bokstavskombinationer. Tobias kan dansa vidare ut. Tack så jättemycket. Fantastiska människor. Vi ses i höst på din show. Tack så mycket. Tobias.